Hej allesammans och välkommen till en ny video på kanalen. Idag reagerar till DC Gash Samurai. Vi har reagerat nu till alla hans låtar tror jag. Vi reagerar till, vad heter den första? Beast har vi här. Sen var det Redo och nu är det Samurai. DC Gash sa att jag skulle reagera till Samurai för det var hans senaste. Men bror, anledningen för att reagera till Redo först är det så här att vi vill ha dem i ordning. Jag vill se så här. Step up. Men bror, jag ska vara ärlig. En sak, jag ska vara helt ärlig med dig. Varför gör du inte musikvideo till den låtar? För kolla först, det kanske kostar, jag fattar, men det är värt det. För om du kollar vilka som fick mest visningar, det var, vad heter det, din Beast musikvideo. Så om du ska göra en till musikvideo, men jag vet att du revelerar feta låtar, men jag är lite disappointed, bror. Det går bra för din musik, du borde investera i musikvideos. Men sen, jag tänkte inte hur mycket det kostar, bror, för att jag aldrig gjort musik. Men Och han sa att vissa grejer, jag frågade på Insta lite grejer. Och han sa att Samurai skulle svara på de grejerna. Men vi kör. Shoutout DC Gash. Gå in och följ han gjorde en ny kanal igen. DC Gash dream chase samurai. Butchin' på mig. Jag måste säga här så ni har min röst också. Så. Och jag tänkte vilka som kommer först. Men just det, ni kan följa mig på TikTok också. Den här DC Gash är med alltid visningar. Fucking broder. Gash. Kolla, ni ser den här kontot, jag ska bara gå in här på OBS som ni ser. Poppes05, in och följ mig. Idag är onsdag, jag kommer att upp den här videon först. Jag har spett in 4 videos innan den här. Så därför att jag har samma kläder på allting. Men lyssna, gå in och följ min TikTok. Och gå in och följ DC Gash också. Men fan, kör vi. Bra, han snackar på engelska, därför jag bara fan säger han. Han säger, butch på mig, vi ride or die. Han snackar om sin guss nu när han säger ride or die, tror jag. Vill ha en katt i en benzo, han vill ha en guss, han vill ha en tjej i en benz. För att börja med att säga fucking Gash, lyssna. Gash, bro, lyssna. När du börjar tjäna pengar, du bestämmer själv. Om jag var du, bjud inte alla du känner, bjud dem som hade bjudit dig. För du sa i den förra låten att ingen hälsar på dig i fängelset. Och ska du hjälpa dem med pengar, de inte ens kom till dig i fängelse, inte ens slå in en 50 kronor för att du ska köpa någon macka där. Alltså, fattar du vad jag menar? Hjälp din mamma först, sen, eller de du bryr dig om det är din mamma, jag säger mamma. Sen man har de tjej, snygg, inte snygg gus, man har de bra. Du fattar vad jag menar, du har en tjej på din sida. Tänk på det med pengarna. Men splittar dem också, mina vänner, ifall de var där för dig, då är du där för dem. Oh, vänta, vänta, vad sa hon? Just innan, om ni minns förra videon, jag frågade om det var hans syster eller tjej i videon. Det var hans tjej. Confirmat. Jag är inte säker vart jag var, min pappa kom hem och jag tvingade att säga till hans rörelse, men vi ser. Ja.
Okej, okay, det var Samurai av Desi Gash. Musiken var bra så här, men ärligt, Desi Gash, jag ska vara ärlig. Ibland kollar man inte, jag är inte säker om man kollar, men om jag var Gash så alltså, jag hade hållit mig till svenska. För bland annat, han sjöng på engelska i början. Jag tycker inte det passar, jag ljuger inte, jag är inte såhär yes man på den här skitbruten, jag är ärlig. Jag tycker han är bättre än när han kör alltså på svenska. För han låter som Daniel, fast han låter som Daniel, fast på steroider, för att jag menar som flow upp flowet. Så det här var Desi Gash Samurai, den får en 7 av 10. Min beast är fortfarande min favorit. Jag kallar mig beast. Det är min favorit fortfarande. Men i alla fall, tack för att du kollade på videon. Vi ses i nästa video, okej då.